Här är gravar för några av ägarna till med säteri. Man tror att säteriet har tillhört Arden i vart fall sedan 1200-talet. Dessa båda hällar är från början av 1800-talet och tillhör de äldsta gravvårdarna på Vässige kyrkogård. Till vänster är Marta Cecilia von Rijalins grav och till höger en minnessten för hennes dotter Kristina Margareta von Rijalin med maken Carl Henrik Liljehök. Idag är texten nästan oläslig, men på den vänstra vet vi att det står ”Här vilar stoftet av överstinnan välborna fru Märtha Sevon Rajalin, född Uggla, född 1726, död den 17 juli 1801, Bjärrome. Herren är min hjälpare”. Texten på den högra stenen är ”Till minne av välborne herr kaptenen Carl Henrik Liljehök, född på Juleberg den 1 april 1760 död på med den 11 oktober 1820, och hans maka välborna fru Kristina Margareta von Reilin, född i Småland 24 november 1754, död på med den 28 november 1832. Lades vördnadsfullt denna sten av fyra tacksamma föremål för deras ädelmod. Makarna Liljehög tog i många år hand om fyra unga flickor, fröken Hedda Uggla född 1774 C. Hoffling född 1780, Hanna Kärulf född 1802 samt mamsellen Maria G. Stenhammar född 1798. Kanske var det dessa fyra som så här ville visa sin tacksamhet. Den finskbördiga adliga ätten von Rajalin är utslocknad.